Välkomna till presentationen av division av bråk. Vi har kommit så långt att vi ska dividera bråk. Och det första bråket vi ska titta på, eller bråken, vi ska ta bråket en halv och dividera med en halv. Det här är ett sätt att skriva det på. Ett annat sätt är att skriva det som en halv delat på en halv. Det ser ut som något slags dubbelbråk. Okej, hur gör vi? Om vi tar hur vi gör först och så tar vi varför sen. För det här brukar man ungefär komma ihåg hur man gjorde. Jo, division är samma sak som multiplikation. Multiplikation med inversen. Vi ska se vad vi menar med det. Men det menar jag är att om jag ska ta en halv och dela det med en halv, då kan jag istället ta multiplikation med inversen av det som står här bakom, eller inversen av det som står här nedanför det större bråkstrecket. Och inversen får vi genom att byta plats på täljare och nämnare. Det är det som är invers. Och en halv gånger två hela. Då ska vi multiplicera täljare för sig och nämnare för sig. Vi får två delat på två och det är ett. Vilket inte är så konstigt. För vi hade någonting dividerat med exakt samma sak och då blir alltid resultatet 1. Till exempel om jag har 5 delat på 5 så blir resultatet 1. Har jag 77 delat på 77 så blir resultatet 1. Man behöver inte ens hålla sig till heltal. 3,52 dividerat med 3,52 är fortfarande 1. Det blir alltid 1 om det är samma sak i täljare och nämnare. Okej, vi tittar på ett annat exempel och ser varför vi gör så här egentligen. Vi tar bråket 2/3 och det ska divideras med 5/6. 2/3 dividerat med 5/6. Och för att visa varför vi gör så här, då tänker jag skriva det på det här andra sättet. 2/3 dividerat med 5/6. Det är som ett stort bråk, men i täljaren har jag ett bråk och i nämnaren har jag ett annat bråk. Och det vill jag inte ha. Det är väl lite väl att ha bråk på bråk. Liksom. Så för att bli av med den här nämnaren, då skulle jag vilja ha det som dividerat med 1. För dividerar jag någonting med 1, så är det samma sak. Som 5 är ju precis samma sak som 5. Dividerat med 1 till exempel. Det här är som att det är så här vi gör ett bråk av heltalet 5. Vi skriver det som 5 hela istället. Okej. Och för att få en etta här nere, då måste jag multiplicera med inversen. För det jag får då är 5 gånger 6 är 30 delat med 6 gånger 5 som också är 30. Och 30 delat med 30 är 1. Så då gör jag nämnaren här till 1. Men multiplicerar jag nämnaren med någonting så måste jag multiplicera den här täljaren med samma sak. Jag förlänger alltså bråket med nämnarens invers. Jag ser att alltihop det här det blir 1. Och division med 1 gör ju ingen skillnad. Och i min nya täljare här kör jag 2/3 gånger 6/5 som är precis inversen av 5/6. De byter plats. Vi får 2 gånger 6 är 12 och 3 gånger 5 är 15. Och det ska vi egentligen förkorta, men det handlar inte den här filmen om, så det struntar vi i nu. Redkast. Yes, vi tar ett exempel till. För tänk om vi har så här, att jag har 2/3 delat med 2. 2/3 delat med 2. Okej. Men då kan jag göra så att jag tar 2/3 och multiplicerar det med inversen av 2. Men 2 då,
Det är samma sak som bråket två hela. För två delat på ett är två. Och inversen är således en halv. Byt plats på täljare och nämnare. Och som resultat får vi då på två sjättedelar. För att dividera med två är samma sak som att multiplicera med en halv. Det vill säga multiplicera med inversen. Så det vi gör, division av bråk, är att vi struntar i divisionen, sätter ett gångertecken emellan. Men det som vi ska dela med måste vi ta inversen av. Och jag tycker att det är lättare att komma ihåg det om man vet varför man gör det. Så tänk lite extra på det här. Varför gjorde vi så här egentligen? Då tror jag att det är lättare att komma ihåg.